Det är tjena. Livet rullar på. Som på räls. Tackar. Visst är att fil är bra för magen? Jajamän. Var den här 13 kronors filen igen då? Ja. Var det bra med det? Ja. Då blev det 13 kronor då, precis som vi sa. Jajamän! Åh, det är bra på magen! Jajamän!